Då är vi inne på dag 9 av våran överfartssegling över Atlanten. Vi har ju kört motorn några timmar, ungefär 5 timmar hittills. Och det visar sig då att vi har ett underskott på el, kan vi säga. När vi ligger i hamn så klarar vi oss. Då har vi ett överskott på el med vår vanliga förbrukning, kan man säga. Och vår vanliga intäkt då från solpanelerna. Så de räcker alltså över lite tid då. I genomsnitt så räcker de till för att driva vårt hem. Men det visar sig att när vi seglar dygnet runt så här med autopilot som styr och radar och som känner av och lanterner och hela det paketet med AIS och VHF och allt det. Så visar det sig att det drar så pass mycket mera, ungefär till och med mera än vad kylen och frysen gör. Så det hade vi inte riktigt räknat med från början. Vi visste inte riktigt om den förbrukningen. Men sen när jag kopplade om lite elsystemet så blev det väldigt lätt att mäta det. Så det blev en liten chock när vi insåg att 8-9 ampere försvinner på den mörka delen av dygnet. Alltså 12 timmar varje dag. Och då går vi plus minus 0. Och senaste dagarna har vi fått in mellan 800 och 900 wattimmar på våra bakre paneler som vi har bra mätning på med blåtandsutrustning och sånt då. Victron har ju rätt så bra grejer för att övervaka med. Men våran döda panel här, den stora panelsystemet har ju ingen smart övervakning då. Men vad vi vet så får vi in ungefär 4 kilowattimmar per dygn på ett ungefär, mellan 3 och 4. Och när vi räknar på hur mycket som går ut nu då så är det ungefär samma storleksordning. Så att bra dagar så kanske vi går jämnt och dåliga dagar så går vi back. Och speciellt om vi måste köra watermaker också. Vilket vi behöver göra kanske åtminstone var tredje dag. Så nu har det blivit dags att plocka fram elverket nerifrån utrymmet här. Och det gör vi ju av anledningen då att det går ju såklart att köra dieselmotorn också. Båtens framdrivningsmotor. Men efter man räknar lite grann på det så visar det sig att effektiviteten för varje liter bränsle där är ungefär 1-8. Så det krävs ungefär 8 liter diesel för att producera lika mycket el som det gör för elverket med en liter bensin då. Och då visar det sig så att vi har gjort en mätning på vi är ungefär 2000 varv som vi brukar vilja gå på med stora motorn då här, och då ger den 60 drygt ampere, 63 ampere mätte jag till. Och då drar vi ungefär 4 liter i timmen. Och elverket då istället, det här portabla elverket, det drar alltså 1 liter i timmen och producerar då 120 ampere in på batteriet. Det är ju också max vad våran laddare klarar av att ge, så den är rätt så enkel att definiera. Så summa summarum, vi måste ta upp elverket, vi måste tanka det med bensin och vi ska upp på däck. För vi seglar ju läns och då kommer ju eventuella avgaser och ofelaktigen komma in i våran båt där vi alla lever och andas. Och det vill vi inte. Så då måste jag tanka elverket, bära upp det på däck och spänna fast det där och dra en elkabel och sen kan jag sätta igång. Så det är inte jätteenkelt. En liten procedur. Och nu ska vi börja med det, så häng med! Vi köpte ju det här elverket beställde det till Port St. Louis i närheten av Marseille där vi hade båten på upptagning. Och vi har ju tyvärr varit tvungna att köra några gånger, lite av olika anledningar. Dels hade vi ju en liten blackout på vår stora solpanelsanläggning där uppe. Och det har väl visat sig funka ganska bra. Normalt sett när vi ligger still så kör vi den på akterspegeln och då ligger man för ankar, så då har man ju vinden liksom från stäven och då är allting lite fröjd. Men i och med att det blåser bakifrån nu då så måste den helt enkelt på däck då. Så vi börjar med att tanka den, typ 2,5 kanske 3 liter, och sen så är tanken då att den får gå färdigt tills den har slut på bensin helt enkelt. Det är ändå rekommenderat från tillverkaren att man inte ska ha någon bensin kvar i tanken när man är färdig. Så nu kör vi. Jag hoppas att det inte läcker härifrån den här gången, för det var inget roligt sist.
Har du någon mätare så du ser hur mycket du tankar? Nej. På känn? Ja, precis. Det är på känn lite grann. Den är rätt så tung. Vi behöver nog tyvärr ha en lina till, så det passar ju bra. Erik han har ju en på vänt här. Eriks leklina? Som han så noggrant idag för dagen till ära har coilat ihop och hängt upp. Annars brukar den ligga och släpa på marken. Ja. Toppen, nu kör vi. Erik, stopp. Erik, stopp. Och vi måste vara ovänner. Jag blir alldeles svettig här. Men nu är systemet igång och inkopplat och motorn går där uppe. Och så hände det såklart ingenting här först då. Då hade jag ju glömt bort att jordfelsbrytaren slog av hela tiden på bryggan i Las Palmas. Eftersom att det är någon form av potentialskillnad då mellan skyddsjorden och verkliga jorden som gör att det kryper strömmar. Så den slog av. Sista dygnen så hade vi väldigt sporadiskt med inmatning på 230-systemet. Men så här ska det se ut i alla fall. Nu laddar vi fullt, indikeras att 32. Och ja, nu är vi full gång och tankar in 120 ampere. Kontinuerligt. Tills någonting händer. Hoppas ingenting händer. Vi gjorde precis en stor upptäckt. Jag har en båt som man ser på navigationsutrustningen. Man kan ju tro att den är nära, men det är 10 sjömil. Men ja, vi får väl sätta någon på att bevaka det här. Vi måste hålla koll på båtarna som inte kör in i dem. Ska du eller jag, älskling? Jag tänkte vi kunde ta Oskar. Ja, vi tar Oskar. Eller Nils. Ja. De har ju gått i men nu försvann den. Ja, vilken tur. Då slapp de då. Då slapp de, okej, de kommer undan med det för idag. Ja. Ja, men det är som sagt inte så ofta man ser andra båtar här. Det var nog några dagar sedan vi såg någon båt. Vi vet ju att det finns båtar runt omkring oss, men ja, man ser dem inte så ofta. Just nu är det bara hav. Ja. Och tystnad, för nu så har vi stängt av elverket. Tystnad också. Får den stå där och svalna lite kanske, så får vi plocka undan den sen. Men det är bra. Ja. Ja, nu har vi i alla fall fått en nästan 2,5 timmars jolt i alla fall. Så det är väl åtminstone 4 kilowattimmar, kanske lite mera. Så ska vi nog klara oss en vecka till på det här, hoppas vi. Så får vi se hur det går. Om vi får ha solskenshistoria hela vägen eller om det blir mycket skovals om några dagar kanske. Vi passerar ett litet bälte framöver oss här, så jag vet inte om vi ska ha så bråttom på vägen dit faktiskt. Låta det hinna förbi istället kanske är en bra idé. Men det där kan man ju aldrig se för mycket av, utan det blir som det blir, speciellt med Oskar. Så häng med och skriv gärna i kommentarsfältet vad ni tror. Hur många dagar vi klarar oss utan att köra elverket igen. Så
Ses vi? Hej, vet ni om att jag älskar vattenmelon? Vad är det som är så gott med vattenmelon då? Som att den är göl och blöt. Och tillsammans och det är i samma färg som jordgubbe. Ja, jordgubbe tycker du också om. Och tycker jag liksom det är vattenmelons jordgubb. Att det är jordgubb i vattenmelon. Det är varmt idag så det är väl gott med någonting svalkande kanske. Ja, right. Och vatten är fall. Tror du Oskar och Nils vill ha några eller ska du och jag äta upp alla de där själva? Nej. Får vi inte äta upp alla? Men vi måste ta andra de som fanns där. Okej. Nu befinner vi oss på 31 grader västligt här. Det är väl 300-400 sjömil bort till Kap Verde tror jag. Och vi tog precis upp en portion maj från frysen och ska göra lite asiatiskt på det ikväll. Men så uppstår ju då tänka att vi måste fånga mer fisk va? Ja, nu har vi nästan tömt lagret i frysen på fisk. Vi fick ju en 10 kilos maj här för några dagar sedan. Och nu är det dags att fylla på mer tänker vi. Så att, Ja, hur gör vi det då? Vill ni hänga med när vi förevisar hur vi fiskar ombord på Emma kanske? Det är inte riktigt som alla andra gör tror jag, man kan säga. Eller vad säger du? Hur gör alla andra? Det har ju i och för sig aldrig bekommit oss riktigt, men